I flera år har ett gift par lurat Försäkringskassan på miljoner genom att låtsas att mannen var sjukare än vad han egentligen var. Nu döms de till 3 års fängelse vardera av Södertörns tingsrätt. De båda ska också betala tillbaka de dryga 10 miljoner kronor som Försäkringskassan felaktigt betalat ut.